Hej! Idag ska vi jobba vidare med räta linjer. och Vi ska utgå från ett exempel här där vi ska ange ekvationen för en linje. och Det vi vet om den linjen är att den går genom två punkter. Den ena med x-koordinaten 3 och y-koordinaten 5 och den andra med x-koordinaten 6 och y-koordinaten 14. Och Vi har ju pratat om räta linjens ekvation räta linjens ekvation och skrivit den som y är lika med k gånger x plus m. Va? Och Den här ekvationen, det är en ekvation eftersom det är ett likhetstecken och två algebraiska uttryck på var sida av, av likhetstecknet. Det är i själva verket bara en utav lite olika representationer av räta linjer. Vi kan skriva andra ekvationer som också beskriver räta linjer. Nämligen. Men det här är den absolut vanligaste och den absolut mest användbara skulle jag vilja säga. så att Det är därför vi börjar med den. Och jag ska då tala om att räta linjens ekvation på den här formen den kallas för funktionsform. Boken kallar den för k-form. Eh, vilket jag tycker är ett lite sämre namn för det säger inte riktigt lika mycket som det andra namnet. K-formen heter den ju naturligtvis eftersom den innehåller ett K. och Vi ska titta på en annan form av rätta linis idag som också innehåller ett K. Så att det är svårt att förstå riktigt varför den här ska heta K-form när den andra också innehåller det. Men det här med funktionsform då? Vad, vad menar vi med det egentligen? Vad är en funktion för någonting? ja en funktion har vi ritat som den här lilla manicken som plockar in invärden och spottar ur sig utvärden. Och det är precis det den här ekvationen kan göra. Då. Vi kallar det för en formel va? när vi har en enda variabel ensam i vänsterledet. Det här blir då vår utvariabel, våra utvärden som, som vi får här. Och De kan vi alltså räkna ut då, med hjälp av att sätta in invärden för invariabeln x i det här funktionsuttrycket. Kallade vi det. Så att Om en variabel anges i en ekvation som ett funktionsvärde um, av ett funktionsuttryck som beror av en annan variabel, då säger vi att ekvationen står på funktionsform. Det här är då räta linjens funktionsform. För olika x-koordinater kan vi med hjälp av den här formen räkna ut olika y-koordinater som gör att vi får punkter som ligger på en och samma rätta linje. Och Vi vet ju det att K var eh, linjens lutning. Ju större k-värde desto brantare lutar linjen. Därför att K kunde vi också tolka då som höjden på de här trappstegen. När vi rörde oss åt höger i vårt koordinatsystem så behövde vi också röra oss uppåt eller neråt beroende på vad k-värdet hade för storlek, om det var positivt eller negativt. Olika mycket då. Och M-värdet, vad var det för någonting? Jo, det var ju den som angav linjens y-skärning. Alltså var någonstans linjen skär y-axeln. Träffar y-axeln. Och Det är alltså de där två parametrarna, kallar vi det då, som vi vill bestämma. För vet jag en linjeslutning och var den skär y-axeln, då är linjen säger vi, entydigt bestämd. Då finns det bara en linje som har de egenskaperna. Så att vi vill bestämma värdet på K och värdet på M för linjen som passerar genom de här två punkterna. Och vi ska först kika lite grann på hur kan vi kan göra det här. Vi kan ju göra det här på flera olika sätt nämligen. Och det första sättet jag ska titta på det är det mest intuitiva sättet, där vi tittar på en grafisk lösning. Alltså där vi då får rita ett koordinatsystem. och Nu ska vi se, nu är den här andra punkten, den ligger ganska högt upp va, i koordinatsystemet. Så att jag ska rita nu då en y-axel som går ända upp till 15 tänker jag mig. och Sen 14, 13, 12, 11, 10 har vi här va. 9, 8, 7, 6 och 5. Och sen 4, 3, 2, 1. Och sen kommer x-axeln då va. Ritar in den där. Och Sen kan jag fortsätta några steg neråt. Va? Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Syns precis. va? Och Så gör vi en y-axel här också. då. Med min darriga hand. Så, så y-axel och x-axel. Och X-axeln, där hade vi lite mindre spännvidd. Där skulle vi få med x-koordinaten 3 och y-koordinaten 6. Vad som jag ritar in 1, 2, 3, 4, 5, då har vi 6 där. så Då borde de här två punkterna få plats. och eh, Om vi gör så här nu då, vi kallar den första punkten, eller vi säger att den första punkten ritar jag som en violett punkt. Med x-koordinaten 3 och y-koordinaten 5 borde den alltså ligga någonstans här. så Där har vi punkten 3, 5. Den andra punkten den kan vara orange Den har en x-koordinat som är 6 och en ny koordinat som är 14 och borde med andra ord ligga här uppe någonstans. Va? 6, 14. Och det vi vill bestämma, det är alltså ekvationen för den räta linje som eh, passerar genom de här två punkterna. Och Det här tror jag, det ska jag nog göra eh, på här Ska vi se då, för att här någonstans va, ser jag nu då att min linje passerar genom de två punkterna. Och som vi sa, vi vill bestämma våra K och M-värden för punkten. Och nu skulle jag kunna välja vilken punkt jag vill då på den här, punkt, eller på den här eh, linjen. Säg att jag väljer den där punkten. Hur tar jag reda på k-värdet med hjälp av en punkt? Ja, det går ju inte utan jag måste ha en punkt till. Och det vi har sagt då det är att de här trappstegen, om jag tar ett steg i sidled från en punkt på linjen, så är k-värdet det antal steg jag måste ta i höjdled för att komma till en ny punkt <kör> på samma linje. Och I det här fallet ser jag att jag måste ta tre steg i höjdled. Va? Och Det är samma hela vägen. Va? Det verkar vara tre steg i höjdled mellan varje punkt som skär precis i en sån här liten ruta. Så Det här är alltså vårt K-värde. K-värdet är plus 3. M-värdet, ja det ser ni, det är lite knepigare att få till. Men om jag skulle backa här från den där punkten, x-koordinaten 3. Om jag backar ett steg och tar tre steg neråt, då hamnar jag först på y-koordinaten 2 när jag startar på y-koordinaten 5. Backar jag ytterligare ett steg och går ner tre steg, då hamnar jag på minus 1. Och backar jag ett steg till, ja då är jag ju på y-axeln, men då måste jag ta tre steg ner och då ser vi att jag ritade lite snett där. För den där borde alltså ha skurit eh, y-axeln precis i den här punkten som har y-koordinaten minus 4 som alltså skulle vara m-värdet för vår linje. Så det skulle vi kunna säga redan nu då, att y ska vara lika med 3x-4 minus 4, va? därför att 3 är k-värdet och minus 4 är m-värdet. Oh, så ser det ut. Så, så det här är ju då en grafisk lösning av problemet. Men... Om vi skulle vilja ge oss på att lösa det här problemet algebraiskt då. För nu fick vi ju punkter som ändå gick att rita i ett koordinatsystem, även om jag fick gå ganska långt för att få med den här orangea punkten. Skulle vi ha ännu större värden eller liksom decimaltal och irrationella värden på våra koordinater, ja då är det svårare att bara göra det grafiskt. För nu hade vi även tur att de här punkterna låg exakt på, på heltalsvärden för, för koordinaterna vidare. Men, vi ska kika då på, kan vi lösa det här problemet algebraiskt? Och Det vi får göra då till att börja med, det är att dela upp det här i två steg. Eh, och I det första steget så tänker jag att vi ska bestämma k-värdet. Det ska då beräknas eh, på något sätt. Och Jag tänker använda mig utav det vi lärde oss sist då, eh, den här tvåpunkts Formeln. Om ni minns den. Den är ju väldigt lämplig därför den är ju en, en formel som ger oss k-värdet om vi vet antingen delta y delat med delta x, alltså avstånden i x och y-led mellan två punkter, det är därför den heter tvåpunktsformeln. Eller om vi skriver den på det här sättet då att vi tar y2-y1 minus y1 och delar med x2-x1. minus x1 y2 minus y är ju avståndet y-led mellan de två punkterna. Och I det här fallet då, då var ju punkterna 3.5 och 6.14. Då kan vi ju tänka oss att 6.14 är den andra punkten, va? så det är ju de här två koordinaterna. Och 3.5 är den första punkten, så de där två koordinaterna. Nu är det så, det spelar ingen roll vilken vi väljer att kalla X1 och Y1 och X2 och Y2, det blir samma resultat oavsett hur vi gör. Så länge vi, som jag säger, då, placerar de här eh, koordinaterna som hör till samma punkt ovanför varann i den här eh, divisionen. Men vi provar här nu då, jag ska alltså sätta in Y2 som alltså är y-koordinaten för punkt 2, det vill det säga 14 va? Och jag ska sätta in x2 med x-koordinaten för samma punkt, det vill säga en sexa. Och sen ska jag sätta in y-koordinaten för första punkten, som ju är en femma om vi tittar där uppe, och x-koordinaten för samma punkt är en trea. Och så ska jag ta differensen mellan y-koordinaterna och x-koordinaterna och så ska jag dividera de differenserna med varandra. 14 minus 5 är då 9 och 6 minus 3 är 3 och vi ser att kvoten blir exakt 3 va? det vill säga samma k värde som vi fick med den grafiska metoden. Så vet vi två punkter på en linje kan vi ganska enkelt bestämma k värdet för den linjen. Men vi behöver också bestämma m-värdet. Så då tar vi nästa steg. m-värdet. Och Det tänker jag säga så här då, att det bestäms Lite krångligare. Vi har ingen formel för det, där m är utlöst. Men vi har en ekvation som vi kan använda. och Det vi ska göra det är att vi sätter in det här k-värdet som vi just bestämde tillsammans med en av punkterna. En av de här givna punkterna, vi kan välja vilken vi vill och de ska vi sätta in i funktionsformen då. Alltså den här vanliga ekvationen, räta linjens ekvation som jag har kallat den hittills. Så att jag skriver upp den nu då, y är lika med k gånger x plus m. Ska jag använda. y är lika med k gånger x plus m. Och så säger vi då att eh, lutningen k, den har jag ju bestämt nu för min linje, den var ju 3. Och eh, Sen är det så då att jag vet att jag känner till två punkter på den här linjen. Jag känner till punkten 3.5 som jag alltså kan sätta in x och y-koordinaterna för. Så om jag gör det då, jag sätter in nu en, så har vi en femma för y-koordinaten och en trea för x-koordinaten. 5 och 3. Och så sätter jag in eh, värdet på k då, som var 3. Och då ska jag multiplicera de där med varann och sen ska jag lägga till ett m. Och det vi har fått nu då, det är ju en ekvation som den enda okända variabeln är vårt m. Det vill säga det m-värde vi söker. Så om jag kan lösa den här ekvationen, vilket inte är alltför svårt, då har jag ju bestämt m-värdet. Jag multiplicerar först ihop de här treorna till en nio och så drar jag bort då en nia från båda sidor för att eliminera nian tillsammans med m och Då är jag m ensamt i högerledet. Jag tänker då att vi subtraherar 5 minus 9, det är ju minus 4 blir alltså m. Och ja, det stämmer ju! Minus 4 fick vi ju även i den grafiska lösningen. Och Vi kan då skriva räta linjens som vi gjorde i den här röda rutan med 3 som vi bestämde, med tvåpunktsformen och m-värdet som vi bestämde genom att sätta in det k-värdet i funktionsformen. Och Bara för skojs skull så kan vi kolla vad händer om vi skulle välja den andra punkten istället. Alltså jag utgår fortfarande då från eh, funktionsformen y lika med k gånger x plus m. Och jag sätter in samma k-värde, det kan jag inte ändra på. Men jag väljer då den här orangea punkten som hade y-koordinaten 14 va? och x-koordinaten 6. Och ja, Då får jag inte riktigt samma ekvation, men den här ekvationen borde ju också ge mig samma m-värde. Och Det som händer här då det är att när jag multiplicerar upp 3 och 6 så får jag 18 plus m. Subtraherar jag 18 i båda led. Så får jag m ett ensamt i högerledet och minus eller 14 minus 18, ja det blir ju även här då, minus 4. Så det kvittar vilken av punkterna, de, kända, de givna punkterna vi väljer. Vi kommer att få samma m-värde ändå när vi sätter in dem i funktionsformen. Så! så Det här är ju då en metod som ni kan använda när vi har besvärligare punkter, när vi inte bara kan rita snabbt en, en linje och titta på steghöjden i den här trappan. Och När man vänjer sig vid den så blir den snabbare än att hålla på och rita också. Men, jag sa just det att funktionsformen är alltså inte den enda formen för en rät linje. Och Vi har ju nämnt det att Funktionsformen räcker inte riktigt till för att beskriva vertikala linjer. Det finns inget k-värde på en vertikal linje som, som ju stiger som, som, oändligt fort. Egentligen. Så det är ytterligare en form som vi kommer att behöva använda. Men innan vi pratar om den, så ska vi prata om en annan form. Då. Men jag tänker att vi tar och börjar på en liten sammanfattning där jag skriver att räta linjens ekvation kan vi alltså antingen ha på det vi just har pratat om, då funktionsform eller som boken kallar den, k-form. Det är samma sak. Och Det är den vi är välbekanta med, då, där vi har y är lika med k gånger x plus m. Och Det jag vill skriva här då det är att den här funktionsformen den har alltså två stycken parametrar. Pratade jag om. Och vilka är parametrarna? Jo, det är de värden vi kan ändra på så att vi får olika linjer. Det vill säga eh, k-värdet och m-värdet. Om vi målar dem också så att vi har k-värdet är grönt får vi ja, det som vi hade nyss och m-värdet är blått. Och Det vet vi. Om jag ändrar m-värdet då ändrar jag var någonstans linjen skär eh, y-axeln. Och Om jag ändrar k-värdet då ändrar jag linjens lutning. Så! Och Det vi ska ta fram nu, det är någonting som vi kallar för räta linjens ekvation på enpunktsform. Enpunktsform, så det är inte enpunktsformeln, vi har ju tvåpunktsformeln. Den kan vi använda för att räkna ut k-värden om vi vet två punkter på en linje. Men enpunktsformen, det är räta linjens ekvation, men omsorterad lite grann. Och Det första som skiljer de här två formerna åt, då, det är att vi har lite andra parametrar faktiskt i enpunktsformen. Men den första parametern, det är faktiskt samma k-värde som vi har i funktionsformen. Men, de andra parametrarna, det är två stycken koordinater, x1 och y1 brukar vi kalla dem. Så att de här två det är ju koordinater då för en given punkt på linjen. Jag skriver det. En given punkt på eh, linjen. Så om vi tänker oss här då, vad är, det, vad, är det, vad är poängen med det här? då? Ja, vi kan antingen ange en linje genom att tala om hur den lutar och var den startar med ett k värde och ett m-värde. Eller så kan vi ange en linje genom att tala om hur den lutar och en punkt som den passerar. Det är alltså inte nödvändigtvis punkten som ligger just på y-axeln utan här kan vi ange vilken punkt som helst i hela planet. Och Det kan man ju förstå, har jag angett en punkt som linjen ska passera och hur den sen lutar, ja då är ju linjen fullständigt definierad. Då finns det bara en linje vi kan rita därifrån. Så den där formeln som vi ska försöka ta fram här nu då, så att det, den ska vi skriva, skriva här nere. Eh, och För att göra det, då kommer vi att, jag ner lite grann här så vi får plats och inte blanda ihop saker. Då kommer vi att använda oss utav just två eh, tvåpunktsformeln först. Så om vi kikar på den då, tvåpunktsformeln, vad var det den sa? Jo, den sa att k-värdet får vi som delta y genom delta x eller om vi så vill y2-y1 delat med x2-x1. Det här stämmer ju bra då, överens med de här parametrarna som vi får från en, i en enpunktsform. Alltså om vi vet lutningen för en linje och vi vet en utav punkterna som den passerar igenom. Då är de här två andra kvar, y2 och x2. Och Här tänker jag helt sonika plocka bort de här tvåorna. Och så tänker jag istället då att de här två variablerna, de får beteckna x och y-koordinaterna för en godtycklig punkt på linjen. Alltså jag kan egentligen välja vilken punkt som helst på den här linjen och sätta in som eh, x och y-koordinater. Eh, och De ska ju passa in i den här tvåpunktsformen då. Vilken punkt som helst jämfört med den här givna violetta punkten ska ju ge oss samma k-värde hela tiden. Och Det vi har här nu då, det är ju egentligen en, en ekvation som beskriver en rät linje men den är lite lite onödigt invecklad. Alltså, om vi tänker efter här nu vad är det vi behöver? Jo, vi vill kunna bestämma y-koordinater för olika x-koordinater med hjälp utav bestämda värden då, givet k-värde och given x-y-koordinat för den här punkten som vi ska passera. Så att, jag tänker bara skriva av den här ekvationen igen men jag tänker byta plats på x eller på vänster och höger led så jag skriver då istället y minus y1 delat med x minus x1 och så skriver jag att det där är samma sak som k. Ja. Det jag skulle vilja försöka lösa ut och det är ju att säga så att jag har åtminstone y-variabeln y i ena ledet och x-variabeln i andra ledet så jag kan räkna ut y-värden om jag vet x-värden. Eh, och det jag gör... På det sätt jag gör det då, det är ju genom att multiplicera båda de här leden med nämnaren. här. Jag måste multiplicera eh, även k-värdet här då med uttrycket x-x1. minus Varför gör jag det? Jo, därför att den här multiplikationen i vänsterledet då gör att jag kan förkorta bort den här faktorn. Och Kvar i vänsterledet blir alltså y-y1. minus och i högerledet har jag k gånger x minus x1. Och det här liknar kanske lite mer då den rätta linjesekvation ekvation vi är vana vid. Men vi ser då att vi kan alltså räkna ut nu y-värden om vi vet x-värden. Vi kan räkna ut ut-värden om vi har invärden. Men vi har då andra parametrar än vad vi normalt har. K-värdet har vi som vanligt men sen har vi då den här y1 och x1 som är koordinaterna för den här givna punkten. Så Det är precis så här då den, eh, den här enpunktsformen ser ut. Så Vi tar och flyttar upp den hit bara. Eh, och så ska vi rita en liten ruta runt allt det här. För det här är alltså eh, början här. Då. Det är två stycken av de former som vi har för räta linjens ekvation. Och härledningen är väl inte nödvändig att ni kan återskapa och förstå fullt ut men att ni vet varifrån enpunktsformen kommer. Då. Utan det viktiga är att, vet, är att ni vet att den finns och att man faktiskt kan använda sig av den för att bestämma eh, linje, ekvationer för räta linjer. Om vi då eh, vet linjens lutning och en punkt som linjen passerar. Så vi avslutar dagens lektion med ett exempel då. Som har just den här problematiken som jag nämnde. Att det här blir bökigt att rita någon, något enkelt koordinatsystem och lösa problemet grafiskt. Va? Men vi har också precis det som enpunktsformen önskar, nämligen en given punkt jag ska läsa uppgiften. Bestäm ekvationen för en linje som går genom punkten 235 minus 128 och har lutningen K lika med 17. Alltså, vi vet en punkt på linjen med x-koordinaten 235 och y-koordinaten minus 128. Och så har vi också fått veta att linjen har lutningen 17. Och Om vi då tillämpar det är vi just härledd. Enpunktsformeln. Räta linjens ekvation på enpunktsform. Hur såg den ut? y-y1 ska vara lika med k gånger x-x1. y-y1 ska vara lika med k gånger x-x1. Och Här är det ju viktigt då att ha parenteserna med runt den där. Differensen. Eh, och här som sagt, parametrarna är givna här uppe. Eh, x1 och Y1 kommer från punkten som vi ska passera och K-värdet är också givet helt uttryckligt. Så att jag skriver ner det här då. Jag skriver alltså ett eh, Y först och så ska jag subtrahera Y1. Och här får jag ju vara supernoga då därför jag ser att Y1 är ju faktiskt ett negativt värde. Jag sätter det inom parentes. Och sen K, Ja det var 17, ett stort k-värde. Det ska vi multiplicera sen då med x-x1 och x1 ja, det var ju i alla fall positivt så där behöver jag inte ange några ytterligare parenteser. Så! Och Då har vi enpunktsformen. som en ekvation för den här räta linjen. Men den där Ekvationen den kan vi ju faktiskt utveckla och förenkla lite grann. Till att börja med kan jag skriva om vänsterledet så att den där subtraktionen blir en addition va? eftersom vi har dubbla minustecken. I högerledet då får jag utveckla multiplikationen genom att multiplicera in 17. Så Jag får 17 gånger x och 235 gånger 17 och det vet jag är 3995. Och Sen skulle vi kunna samla ihop då så att vi får yet ensamt i vänsterledet. Om jag subtraherar med 128 i båda led, ja då har jag yet ensamt. Och den här subtraktionen då, minus 3995 minus 128 det blir minus 4123. Så här har vi då plötsligt en funktionsform för vår ekvation. Så Det vi ska notera här det är att egentligen redan här så har vi en ekvation som definierar vår räta linje. Den räta linjen som vi har definierat det är ju den vars x och y-koordinater för punkter som ligger på linjen ska satisfiera då den här ekvationen. Och Då har vi använt enpunktsformen bara. Men sen vill vi gärna skriva om den till eh, funktionsform. För det är den vi tolkar enklast. Ehm, och Det vi har fått veta här då det är att linjen har ju sin lutning på 17 men vi har också fått veta att det där, minus 4123, det är ju var någonstans linjen skär y-axeln. Så väldigt långt ner. Och Då ska vi vara medvetna också om att det här är inte det enda sättet att lösa problemet. Vi kan bestämma den här ekvationen eh, direkt på funktionsform. Om vi nu tänker, hur ser den ut? Ja, y är lika med k gånger x plus m. Där har vi då också k med. Men vi har ju faktiskt ett x och ett y med här också. Och Då kan jag egentligen göra som vi gjorde i första exemplet. Ersätta x och y här med de värden som är givna för den givna punkten. Så att I så fall så skriver jag ju då minus 128 här i vänsterledet. och Sen har jag k-värdet 17 som jag multiplicerar med eh, x-koordinaten 235. Och så lägger jag till ett m på slutet. Så. Och Då har jag en ekvation som jag förhoppningsvis kan bestämma m-värdet eh, i. Om jag multiplicerar ihop de här, det blir fortfarande 3995 alltså plus M. och Drar bort 3995 på båda sidor så får vi samma differens där. var minus, 128, minus 100, eller 3995 som fortfarande då blir minus 4123. Men det vi har räknat ut då det är M-värdet. Så det stämmer ju också. Så, så att här är det så. Det finns två metoder att lösa den här, det här problemet. och Ni väljer i fall, från fall till fall vilket, vilken metod ni tycker är enklast. Det är många som föredrar att använda funktionsform direkt, men det är också bra att känna till att den här enpunktsformen finns. Så, det var det.